Halloj där allihopa. Ja, välkomna till en ny video säger vi där. Som ni redan räknat ut på beskrivningen så är det nu dags för ny paketöppning från muskelkoppen. Som vanligt. Som ni vet så är jag ambassadör för dem. Så det är strikt bara de som gäller. NG Nutrition. Eller strikt, men det är det som är min huvudsponsor. Det är vissa små grejer så där som jag inte fortfarande har kvar ifrån annat som jag försöker köra slut på. Men i övrigt så är det bara muskelkoppen. Och idag har jag kört ben, framsida lår. Vi har varit hos svärmor. Och sen gick jag från svärmor ner till gymmet. Och det här paketet, det beställde jag igår. Så det kom ju ganska fort ändå, måste jag säga. Så, ja. Vi ska väl helt enkelt öppna det. Det var något jag tänkte på jag skulle ta upp, men jag kommer inte ihåg det nu. Men vi börjar helt enkelt och öppnar paketet så får ni se vad som är i. Och grabben, han ligger inne i sängen. Och tjejen, hon sitter ute i köket och pärlar. Hon har ju sitt här diamond painting eller något sånt här. Det är som små pärlor som hon sätter på en tavla. Som vanligt följer sig den. Det tycker jag är rätt kul med dem att de faktiskt fick med. Och idag så kör vi på en Rain Body Fuel Sour Apple. De är jävla goda de här faktiskt. Burkarna ser ut som monster. Bara lite annan logo och sån här. Och om jag minns rätt så är det samma bolag som står bakom Monster som även står bakom de här, men jag är inte hundra. Goda är de i alla fall, så jag dricker dem ibland. Riktigt bra smak. Och den här gången så kör de tydligen med blå bubbelplast. Oj, lite skojigt. Ja, och vart ska vi börja? Vi börjar överst. Milkshaker, muskelkoppen. Shakerna går ju åt liksom. Jag använder dem ju i stort sett dagligen. Den shaken jag har nu till kvällskasinet är nog läge att kasta. Den luktar inte gott kan jag säga. Det är ju det här när man kör protein i. Det spelar ingen roll att du så diskan varje dag. Det blir lukt i alla fall. Och den har jag haft i x antal år. Så att, ja. Jag tror jag kastar den faktiskt. Så en ny shaker. Nu har jag två sådana. Tror inte det blir någon ny nästa gång. Nu nöjer jag mig för ett tag. Visst att de går åt liksom när man använder dem, men jag tror det räcker med två så länge. Kan kanske beställa lite längre fram. Så, det var det. Sen har vi, jag beställde ett par nya shorts.
lite och gapar. Och de, det är faktiskt så att jag beställde på grund av att jag har ganska ont faktiskt om träningskläder. Främst shorts och långbyxor. Så därför så kände jag att det var faktiskt läge att beställa på nya. De var inte överdrivet dyrt, så ja. Och här kommer hon. Med morgonrocken på sig, tror jag. Jag tror det är det. Så vi får se hur de där sitter. Men så kan faktiskt sitta rätt bra, tror jag. Var det några fika på dem här? Det måste jag kolla. Jo, det var det. Det var tur. Beställde ett par nya shorts. Jag har ju lite ont om träningsshorts. Snyggare än de andra. Ja, bodyfight. Ja, det här är ju sån tygshorts. Ja, snyggare än de andra. Hon tycker inte om mina bodyfight. Jag vet inte varför. Hon tycker att de är tajta. Eller små. Så att, ja. Nu ska jag göra så att jag tar ett kort. Jag ska ha till Instagram. Ska lägga ut där. Och bli så här. Ja, men vi gör så att vi går vidare. Har du någon check där? Nej, den har jag redan tagit fram. Men jag har något annat som hon inte kommer att tycka om. Ja, vi går vidare. Påfyllning, whey protein. Fokuserat. Vanilla ice cream. Ja, vaniljglas kort och gott. Varför inte? Jag tyckte det lät gott när jag såg det, så jag tänkte att då kör vi på det. Whey proteinen som jag sagt, det kör jag i min morgongröt. Det var något jag började med mest för att jag skulle få en smak på gröten. För jag tyckte att det smakade liksom ingenting med salt och... vad heter det? Ja, fan vad är det? Kanel. Vad tittar du på? Hur många sådana stora grejer behöver du? Den här? Jaha, den där. Ja, men den här var mycket bättre än den andra. Jag tyckte inte om den där andra att dricka. Jag ska göra mig av med den istället. Den var ingen bra. Den här är lite större också. Den sa jag att jag hade något hon inte tyckte om. Nej, som sagt, whey protein är i morgongröten. Ingen shake på det. Inte än så länge. Jag tror jag aldrig gjort en shake på whey protein, va? Inte vad jag kan påminna mig om i alla fall. Så det är bara till morgongröten för att ja, liksom få smak. Plus att jag får lite extra protein. Helt enkelt. Sen är med lite jordnötssmör där. 25 gram ungefär. Och där kör jag bara för salt och fetter. Men... nog om whey protein. Jag tror jag har sagt ett antal gånger nu att jag tar i morgongröten. Ingenting annat. Det är inget att jag shakes på det. Jag gör så att jag lägger ner den i kartongen igen. För de är ganska stora. Tar lite plats. Och som vanligt så sitter hon och äter upp mitt jävla pulver. Får jag hit den här nu? Då kör vi den här då. Ja, men lägg av nu! En gång till. Nej, den är min! En gång till. Helt skotta. Jag vet inte ens vad hon gjorde av locket, men det går att visa upp ändå. Det var gott. Påfyllning, EAA, också sånt som går åt. EAA:n dricker jag under mina pass tillsammans med lite carbs, kolhydrater med andra ord. Och den här var smak vattenmelon.
Det lät jävligt gott när jag beställde, så då tänkte jag att vi kör på den. Det är lite tråkigt bara att köra samma smaker hela tiden liksom, så då vill man ju variera. Nu är hon nog inne på någon annan burk här och det... Tyst med. Men hon dricker det inte. Men hon kan sitta och äta det jävla pulvret, och hur knäppt den är. Nej men EAA tar jag ju som sagt under passet. Och det är ju... Ja, det är främst för att jag ska liksom få in mina aminosyror. Och då är det bättre med EAA än BCAA. Många kör BCAA. BCAA är bra mycket sämre på grund av att den innehåller bara 3 av alla 6 aminosyror tror jag. Om jag minns rätt. Jag är inte riktigt klar i huvudet. Jag är lite småtrött. Det har varit lite mycket farande och sånt här idag. EAA innehåller alla aminosyrorna, vilket innebär att det är alla 6. Därav så kör jag den, även om den är mycket dyrare än BCAA. Men den räcker bra länge, 36 portioner står det. Och jag dricker nu bara när jag tränar. Jag dricker det sällan så här på helgerna. Ja, imorgon då ska vi vara på rally. Så då kanske jag tar med mig en EAA-shake med kolhydrater i. Jag har gjort 4 matlådor nu på kvällen i alla fall till imorgon. 4 matlådor med ris och tonfisk. Det är bra grejer alltså. Men för i helvete, sluta äta upp mina pulver. Fan, jag får beställa dubbel omgång för fan. Hon äter upp. De må gå. Nej, så EAA under passet. På grund av att jag ville ha med aminosyrorna. Jag körde från början BCAA, som många vet. Och började sen få höra från folk att den inte var så bra. Började läsa på och märkte att nej, den är inte så bra som bolagen försöker påstå. Det är lite så med bolagen att de sätter lite lägre pris på BCAA bara för att lite lura kunderna. Men är man påläst och jag som liksom är utbildad vet att EAA är mycket bättre. Så påfyllning, EAA, vattenmelonsmak. Super. Då tar vi den andra som hon öppnar och satt av och åt av, som är Reckless. Deras PVO. Den jag har nu, den PVO var ju superbra, eller hur? Kolla PVO jag har just nu, den är ju väldigt bra. Jag kontaktade dem bara för att säga det att den var väldigt klumpig, det var en enda stor klump i den. Jag fick som svar att kolan var en gammal batch, så vill man ha ett oklumpat så är det de andra smakerna som gäller, för dem är lite nyare. Den här var inte klumpad. Kolan går att använda liksom. Det är inget fel på den. Det enda är att du får stå och hacka sönder den varje gång du ska använda. Nu har jag hackat sönder den så pass mycket så att nu behöver jag inte stå varje dag. Och det här, det var precis som i en vattenmelon. Jag vet inte riktigt varför jag beställde samma smak på båda, men ja, det mer eller mindre bara blev så. Ja, det blev ibland så. Så Reckless, deras PVO, funkar kanon. Ta PVO tillsammans med lite kreatin innan passet. PVO är bara för att få den här extra kicken, extra sparken i arslet, lite extra energi och sådär. Vissa dagar så PVO mer befogad än andra. Vissa dagar så är jag mer trött än andra. För att vissa dagar liksom har jag sovit jättedåligt och allt, så att då behöver jag verkligen få in med PVO. För annars så är död under passet. Så det var lite PVO. Och när vi ändå är inne på det så går vi vidare med kreatin. Och kreatin, oftast när det är i pulverform, är ingen smak på. Jag tror det är Swedish Supplement som har någon kreatin med kolasmak. Jag
föredrar liksom att köra kreatinet utan smak. Så det här blandar jag tillsammans med Pivion. Har nu kört 2 skopor i Pivion i 2-3 dagar. Det står egentligen att du ska blanda 1 skopa. Men ja, jag tar nog 1 skopa utav det här i fortsättningen. Ja, kreatin egentligen är ett sånt kosttillskott du kan mer eller mindre inte överdosera det. Det är nästan till omöjligt. Om du inte smäller i den hel burk, det är ju inte så jävla bra. Men 2 skopor, fine. För vissa funkar det bättre med 2 skopor, för vissa funkar det bättre med 1. Det känner man själv. Jag tycker ändå att det funkar rätt bra med 1 skopa på mig. Så att jag kanske fortsätter att göra det i alla fall. Så det var kreatin i PVO. Det står till och med att det är en pre-workout. Många säger att du ska inte ta det vid träning, utan du ska ta det på kvällen för att du har bäst upptag av det då. Men jag tycker det är lättare att ta det på i PVO de dagar jag tränar. Däremot de dagar jag inte tränar utan jag vilar, då tar jag det i kasinshaken på kvällen. För då kör jag inga andra shakes och jag har ingen större lust att ställa mig och liksom göra en shake bara med det här. Så lite kreatin, och det tar jag varje dag, inte bara träningsdagar, utan jag tar även träningsfria dagar. Men vi går vidare till nästa produkt, som är test ifrån Mutant med en ny look. Jag vet att jag har kört den här någon gång tidigare, tror jag, och varit dålig. Men det är ju inte säkert att jag blir den nu. Vi ska se hur många man ska ta per dag. Det kan ju vara bra att veta. Ta 3 kapslar 1-2 gånger dagligen med 250 ml vatten. Förslagsvis innan frukost eller på fastande mage. Jag har några som har kört nu från proteinbolaget. Jag upplever i alla fall att jag blir något fylligare. Allt handlar ju också om kosten. Hur du sköter den. Sköter man liksom inte kosten och äter ordentligt, så spelar det ingen roll vad du än trycker i det. Du kan trycka i kreatin, du kan trycka i det vad som helst. Det kommer inte funka i alla fall. Men jag försöker att hålla en bra kosthållning i alla fall. Sen är det vissa dagar som jag blir väldigt slö och inte orkar laga mat. Men jag har sagt nu att jag ska försöka köpa på mig, så jag kan göra matlådor till varje dag. Så jag har flera matlådor per dag, för att då kommer det bli lättare för mig också att hålla koll på det här, att jag får i med min kost. För annars kan det vara som nu att jag kanske går och tränar. Vi sticker iväg till Linköping, Mjölby någonting, och det går säg 4 timmar efter att jag tränat innan jag äter, vilket inte är optimalt. Då är det lättare om jag har matlådor färdiga, så kan jag ta med mig en, så kan jag liksom äta den. Så där kommer det att bli mycket bättre. Men det var lite test från Mutant. Fortsätter köra det. Och sen har vi påfyllning med Omega 3. Som ni alla vet, Omega 3, det är morgonen för mig. 3 kapslar varje morgon. Tagit i x antal år idag nu. Det är säkert 5-6 år i alla fall. Jag körde inte riktigt från första början när jag började träna. Men jag har hållit på i snart 7 år. Så minst 6 år måste jag hålla på med Omega 3. Och därför att få in med fettsyrorna från fisk. För jag äter ju inte så mycket fet fisk. Och det är faktiskt bra att ta Omega 3. Jag vet jättemånga som tar det och mår superbra av det.
Så omega 3 kan jag varmt, varmt, varmt rekommendera att ta. Ja, jag behöver nog inte säga så mycket mer om det. Sen har vi ett tillskott till kvar. Och det är ju mitt kasein som jag tar på kvällarna. Och det här, precis som whey-proteinet, är vanilla ice cream. Ja, vaniljgräs helt enkelt. Kasinet tar jag på kvällen innan jag går och lägger mig. Och det har jag gjort nu i, jag vet inte hur många år. Och anledningen till att jag gör det, det är för att jag tycker att jag mår bättre av det. Jag har ju så pass hög fettförbränning så att jag förbränner lika mycket energi när jag sover som när jag är vaken. Så att för mig så är det jätteoptimalt att ha kaseinet, för att då kan jag slänga in med det innan jag går och lägger mig. Och så har jag det under natten och kan förbränna. Så vaknar jag inte vrålhungrig på morgonen. Jag vet de gånger jag har missat att ta kaseinet på kvällen, så har jag faktiskt mått skiten efter. Jag vaknar så pass hungrig många gånger så att jag nästan spyr. Och det är inte så jävla roligt alltså. Så därav så tar jag kasinos på kvällen. Och då går det åt, med tanke på att jag försöker köra upp varje dag. Det går åt fort då. Ja, det var nog tillskotten. Sen har vi ju den här. Vi ska se om jag kan öppna. En jug från Mutant. Jag har faktiskt en stor där hemma som jag använder, men jag tycker den är så jävla jobbig, för den är så här kork och skruva av, och det blir så stor öppning, för det blir ungefär nästan till den här öppningen och dricka ur. Och jag tycker det är så svårt att dricka då. Så därför så tycker jag det här är bättre. Jag har haft sån tidigare. Och den här, om man vill, går ju faktiskt att använda som en typ av shaker. Oj. För du har med ett sånt galler. Den är precis som den jag hade tidigare när jag flyttade ner hit. Jag hade en för Mutant då, fast svart. Jag tyckte den här var snyggare som är röd. Så... ja, antingen så gör jag mig av med den andra jag har, eller så gör jag helt enkelt så att någon annan här hemma får använda den. Den kan man säkert komma till användning till någonting. Jag tror inte jag kommer använda den som shaker, den kommer då användas som vattenflaska mest. Det är bättre. Plus att då kan jag ta med den till gymmet och ha som vattenflaska där. Utöver EA-shaken jag har. För den här är väldigt smidig att bära så här. Sju smidig måste jag säga. Ja. Så det var den. Och det var faktiskt allt i det här paketet. Ganska mycket ändå för den här gången. Men det var ju just det här att jag var tvungen att ha kreatinet också. Och sen tog ett par shorts. Bara för att. Men annars, det var allt i det här paketet. Så nu ska jag plocka ihop allting igen. Ja, ställ i ordning ett. När jag orkar. Just nu orkar jag nog inte. Så, ja. Det var allt för den här videon. Kom ihåg, gilla videon. Dela videon. Och prenumerera om ni är nya på kanalen. Du måste dyka igen. Ja. Och glöm heller inte min coachning. Det är bara att höra av sig, så ska jag se till och hjälpa er så fort jag bara kan. Det går bra att skicka på mailen som står nere i beskrivningen.
eller på Insta DM. Lämna en kommentar här om man vill så. Eller Snapchat, det går också jättebra. Dock inte super aktiv där, så att det kanske tar längre tid med svar där. Ja, men i övrigt var det allt för nu. Glöm heller inte, är det någon av de här tillskotten ni skulle vilja ha, så är det bara att gå in och handla med min rabattkod som ger er 15% rabatt på allting. Ja, är det några frågor om någon av kosttillskotten, så är det bara att fråga på, lämna en kommentar eller skriv till mig, så ska jag förklara lite mer ingående så. Men annars var det allt för nu. Så hörs vi i nästa video. Så tills dess så får ni ha det så bra och ta hand om er.